Välkommen tillbaka till Skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar med bly. Idag så ska vi titta på en bössa som ni har frågat efter ganska länge. Och sen att alla som har varit någon typ av tjänst i hemvärnet vet vad det är för någonting. Och det är ju en AK4. Och precis som vanligt, nej det är ju ingen riktig AK4 för att jag har försökt. Försvarsmakten vill inte ha med det att göra. Så den som får stå modell för en AK4 idag, det är en PTR 101. Det är en amerikansk tillverkad G3-klon. Den gör ett väldigt bra jobb att vara en G3. Innan vi sätter igång, då vill jag tacka Norma jättemycket för de har skickat ammunitionen som vi har här idag. Och sen även till Aimpoint som har skickat oss vårt officiella testsikte. Och sen även Håkansbur för att han skickade sättet som vi har på den här bössan så att det ser ut som en AK4. Tillbaka till testet. Det finns några skillnader från en AK4 då, till exempel så är det en gummibuffer här som gör att man inte slår sönder hylsorna. Sen är det också en rekylbuffer i själva vapnet som AK4 är lite längre så den gör att det är lite lättare rekyl. Den skyddar lite mer mot rekylen. Handtaget här är förlängt på AK4. Annars så är den ganska rätt. Det är den faktiskt. Skillnaden också från AK4 det är ju att där är baksiktet och framsiktet det är avsågat så har man bara ett rörpunktssikte. Rörpunktssiktet på AK4 det är ett Aimpoint CS som är ett väldigt stort och väldigt tungt sikte. På den här så har vi en Comp 5. Sen har den också som AK4, den har kittet från Håkansbur med en kolv och ett frontgrepp. Vi inte prata så mycket mer så går vi och skjuter lite. Kan vi prata mer sen. Det var tyvärr oroväckande hemma att ha den så här. Jag är med i hemvärnet så jag går inte runt mycket med AK4. Manöverhandtaget hakar man upp. Så magget, det får man liksom ta in så och sen vinkla bakåt. Det är som en blandning mellan AR och AK nästan, så haka in den. Och sen det klassiska HK. Det är trevligt det där. Den har ju lite kick den här när det är en 308. Det kan jag inte säga någonting om. Den är ganska mjuk för det är en ganska lång rekyl tycker jag. Den går, för det är mycket vikt som rör sig. Jämfört med typ en Scar H till exempel. Den är ganska mycket rappare. Och sen såklart också AR10 med DA-system och sådär. Så det är en ganska långsam rekyl. För någonting jag har märkt, som jag faktiskt först såg på nätet också, det är att när man skjuter snabbt, då måste man nästan låta hela rekylen röra sig innan man kommer tillbaka. För om jag skjuter och sen direkt drar ner den, då kommer slutstycket att när den kommer in, då trycker den ner också. Så det är en övningsgrej kan man säga, att skjuta G3 och AK4. En sak som jag har problem med det är säkringen här. Jag har så små händer, så korta fingrar. Jag har jättesvårt att komma åt säkringen. Jag måste liksom ta bort greppet, sen ta ner den, sen tillbaka. Nedrans, vad trevligt det är. Nu kommer min gruppchef att skratta åt mig för jag har snackat skit om AK4 så länge i hemvärnet. Men som en bössa man kör hemma på skjutbanan och sådär, då är det jäkligt charmig alltså. Även tack till Swedish Ordnance som skickade de här extremt smarta snabbladdarna. Jag vill bara hälla ner. Oroväckande smidigt. Det som jag har lite emot AK4 G3 det är att den är väldigt, väldigt lång. Om man nu tittar ur Försvarsmaktens perspektiv så är det ju så att moderna strider är ju ganska mycket i bebyggelse, små utrymmen. Nu är det här en civil version så den har 18 tums pipa tror jag. Försvarsmakten har 17,1 per tum. Det hjälper med den här. Original AK4, den hade den här lite längre fasta kolven. Några klagar att vi inte har kvar den eftersom att den var så stabil och stark så att när vätebomberna har haglat då är det Aimpoint CS som egentligen sitter på AK4
kackerlackor och AK4-kolven. Det är liksom de som är kvar efter allting är slut. Jag gillar den här mycket mer. Även om den gamla kolven, den var ganska lagom för mig ändå. Med den här, det gör också att rekylen går mer rakt in i axeln. Så det hjälper väldigt mycket med rekylhanteringen faktiskt. För kör du med den gamla, då, speciellt när man kör automateld, då känns det mer som att den reser sig mer. Så är det bättre på det sättet också. Problemet med den här, det är att har du en sån här vanlig version med järnskiktena kvar, då kan du inte använda järnskiktena. För du kommer inte ner tillräckligt lågt. Så den är ju liksom gjord för optik när man har den här kolven egentligen. Men järnskiktena, så vibe. Ser bra ut. De här gamla kalla kriget battle rifles, de är ju gjorda för fulla gapet, stora långa avstånd. Och den är jättebra för det. Och sen också, om man nu hypotetiskt skulle springa ner i en skyttegrav, då vill jag jättegärna ha 30 skott. Jag har bara 20 skott. Och just att den är lång, det är lite omständigt att röra sig i byggnader och i trånga utrymmen. Så det vill jag också gärna ha en lite kortare karabin. Men som en skarpskyttebössa, absolut. Okej, det är en okej precision. Det är inte som en modern AR-10. Nej, absolut, det är det inte. Men du har en precision på ungefär mellan 1,5 och 2,5 MOA beroende på ammunition, har jag läst. Har du ett LPVO, då skulle jag säga att det är ett väldigt, väldigt bra skarpskyttevapen. För 762, den har fortfarande en del i försvaret skulle jag säga. Men inte som skytte, för att det är för tungt, för lite ammunition skulle jag säga. Men i alla fall med det jag har läst och de jag har pratat med som faktiskt har varit med om strid. Jag har inte varit det själv, jag vill inte det. Men som sagt, som civil, det är ju jätteroligt. Avtryckaren i sig, jag tycker inte den är jättedålig. Det känns som AK4. Jag vet inte exakt vikten på den, 3-4 kilo kanske. Och den är ändå helt okej, just med känslomässigt. Om vi kollar här, tomt. Så är det, med avtryckaren här så är det lite slapp där bara. Sen är det en vägg. Litet släp, 1,5 millimeter kanske. Och sen en vägg till, eller tryckpunkt. Och så går den av. Tycker ändå att den är... Nej, det är inget fel på den. För att vara en battle rifle. Gammal battle rifle. En FN-fall tycker jag var sämre faktiskt. Den var lite mer mushy. Men vi kör lite mer skytta här. Får få lite mer känsla över den. Jag har skjutit automat med den. Jag har även skjutit automat med en Scar H. Och den här är mycket svårare. Den flyger väldigt mycket mer. Jag är inte så duktig på det. Jag har sett folk som är jätteduktiga på att hålla automateld med en AK4. Så det är ju en lite mer tävlingsgrej. Scar H tycker jag, den är också en ganska svår för den har så hög eldhastighet. Den får man köra lite mer burst med. Mina tankar om PTR har också gått upp ganska mycket. Nu säger de i och för sig att de senaste PTR-bössorna är faktiskt väldigt bra. De hade lite problem i början, men den ska vara väldigt G3-ig säger de i alla fall. Jag tycker att det är intressant ändå att få skjuta. Jag tror jag aldrig har varit på en övning där jag har skjuta så mycket som jag har gjort nu under så kort tid som man verkligen kan känna på grejerna. Och jag har ändrat mig gällande AK4. Jag tycker att den är väldigt, väldigt, väldigt trevlig och jättekul. Jag skulle jättegärna vilja ha en själv. Får vi se om man kommer titta på sån här PTR då, så får jag bygga om den lite. Men det är fortfarande en jäkla härke att konka runt på ute i skogen, måste jag säga. I ett modernt militärsammanhang så kan jag tycka att den är lite förlegad just för längden, magasinkapaciteten. Ja, 762 och moderna kroppsskydd. Det är en oändlig konversation och diskussion som ni kan gärna hålla här nedanför i kommentarsfälten. Så kommer jag också dyka in där sen. Men som skarpskyttevapen, absolut. Alltså 762 har en del i försvar skulle jag säga. För att du har en möjlighet att komma ut längre
än vad 5.56 gör. Och det här att man förvandlar skydd till skyl. PTR:n i sig, jag tycker att det är en jättefin representation av en AK4. Jag tycker att den funkar jättebra, den har funkat jättebra idag, inga konstigheter alls. Nu har vi bara skjutit Normas jaktmatch och ja, det måste ju jättefint, absolut inga konstigheter. Jag vet inte hur mycket mer det är att säga egentligen. Det är ju en legendarisk bössa som oändligt många länder har använt sedan 50-60-talet. Och det finns ju en anledning till att de gör det också, för att den är ju otroligt tillförlitlig. Det är ett jäkla järnspett på både gott och ont. Det går ju att uppgradera med ny kolv och nya delar och sådär om man nu behöver det. Och med det så skulle jag vilja lämna ett jättestort tack till ägaren som står bakom kameran här för lånet av den här bössan. Fantastiskt kul att prova äntligen. Ett jättestort tack till Norma för att de skickade ammunitionen till oss. Stort tack till Håkan Spur för att han skickade de här delarna så vi kunde sätta på bössan. Och sen såklart till Aimpoint som skickade deras sikte. Och så som ett sista tack till Swedish Ordnance för snabbladdarna. Det har räddat våra tummar idag. Ja, och jag kan väl inte säga så mycket mer än att doktorn alltid ordinerar mer bly. Stöd er lokala vapenhandlare och sök till hemvärnet.